Aj, vilket ljud. Hej och välkomna till Irrelevant sortiment. Satan, vilket ljud. Metoni. Åh det. Det är jubileumspodd nu på gång. Jag må ha leva. Jag må ha leva. Jag må vi leva ut i 100 år. Nå, vittu hoppeligen inte. Hoppeligen inte. Men som ni säkert gissar så sitter vi här nu på faktiskt på torsdag på natten. Mitt på natten. Klockan är 12:30. Och skål. Skål. Och dricka champagne. Förlåt. Vi är ju ändå finlandssvenskar. Ja, men. Nej, Det var 52 avsnittet nu. Ja, första året har vi nu bakom oss. Ingenstans har vi kommit. Ingenstans vi kommit och inte vi någonstans på väg heller. Så att ändå fortsätter. Ja. För det är ju bara så satans roligt att göra det här. Det är en fröjd. Vad har hänt i livet? I livet har det hänt det att jag har fått min pressbiljett till Tuska som är faktiskt börjar här om 12 timmar. Ja. Bra. Ja. För det ska jag editera den här. Det är fint. Lägga ut det på nätet. Det är fint. Alltså det har hänt. Hur är det med dig då? Riktigt bra. Jag har varit ledig ganska, nu har jag 2 arbetsdagar bakom mig. Nu är jag 6 dagar ledig efter det här. Sen har jag 4 dagar jobb och sen börjar min semester. Semesterpojken själv. Ja, det är skönt med sommar och det kommer att vara åska och regna och storm imorgon. Ja, det var vad trevligt. Det var väderleksrapport. med allas vår egen Tony. Ja. Om vi går över till det relevanta. Vi går över till det här relevanta som det är viktigt att man vet det här för att alla vill ju ha en fru. Vet du hur man får en fru? Nej. Jag hade tänkt att du skulle drop some knowledge. Ja. Okej, jag kan berätta att du ska odla skägg. Ja, men det vet vi alla. Att skäggiga män är de bästa männen. Ja, vi vet det, men nu är det vetenskapligt bevis. Aha, okej, förstås. Och vilket är lite underligt här att jag är liksom nästan 5 års förhållande och du är singel och du har ett mycket mer manligare, bättre och större skägg än vad jag har. Så ska vi bevisa att den här undersökningen är fel nu. Forskningen är fel. Ja, eller så att jag bara har hittat en korkad kvinna. Nej. Ja, det är... Det var då alltså, det handlar om Journal of Evolutionary Biology som då studerar det här fenomenet. Och de hade 3 stycken olika grupper där var de hade massor olika kvinnor. Alltså i den här undersökningen så deltog 8520 stycken. Ja, så det är ganska ingående. Det är legit det här. Ja. Och de delar upp de här grupperna i ingen skägg alls. Och sen vet du 5 AM shadow. Ja. Och sen 5 day stubble. Och sen 10 dagar. Och sen åtminstone 2 månader. Ja, så då börjar det vara sådär ganska grossigt skägg. Beroende lite på. Ja, jag skulle ha typ några fjun på hakan efter 2 månader. Men att jag menar att du skulle liksom ha hår ner till reven. Ja. Och de kom då fram till att kvinnor föredrar mest män med total helskägg. På andra plats så kom det här så här vet du 5 day stubble. Ja. Alltså sån där det är orakat men du har ett sån här heltäckande skägg men det ser ändå snyggt ut. Ja. Och de har ingen aning om varför. Nej, det är bara sexigt. Ja, men alltså är det här nu en undersökning som baserar sig bara vet du på det att kvinnor tycker att det är snyggt och sexigt, eller är det här nu någonting vet du, har man kommit fram till att det här är något vet du, metafysiskt och vet du, det går på djupa nivåer och på. Alltså det säger hon som ledde den här forskningen att hon anser att de här resultaten är på grund av att man då för länge sedan så hade liksom män skägg. Därför för att man rakar sig nu inte med en sten så det är hur lätt som helst. Nej. Men det som hon menar här är helt enkelt det att man ser mer maskulin ut och man ser ut att vara förberedd på att ta hand eller ta ledningen. Ja, och just så att det är mogen om man har lite liv bakom sig. Och helt tydligt så har den här kvinnan aldrig någonsin varit på ett PK-forum. Men
Ja, inte vet jag. Jag håller nu Jag håller med. typ med. Jag håller med. Och inte för det också man, som har med saken att göra, men det har man också på något konstigt sätt för länge sedan undersökt med barn, och i alla fall små barn. Ja. Att de tycker att män, just framförallt, ta nu till exempel mor- och farföräldrar. Japp. Att om farfar och morfar har skägg, så det är mer så där, vet du, de är mer approachable, vet du hur man nu ska förklara det. Men det är så där, vet du, att det är någonting som klickar i deras hjärna, vet du, att hej, den här typen är cool, och han vet du, kan man lita på. Ja, Han är bra. plötsligt blir det här jävla reklam för Bearded Villains. Yes! Gå in på Facebook och tyck om. De har ju faktiskt en hemsida också, alltså det handlar om den här gruppen med män som har väldigt mycket skägg som gör all möjlig form av välgörenhet. Ja, det är ju som man kollar på det så ser det ut som sin community. som det skulle vara, vet du, Hells Angels eller Cannonball eller något sånt där, vet du, lite. Men det är inte någonting sånt. De är helt bara, vet du. Japp. Vet du, välgörenhetskillar. Det är som Gospel Riders. Nå, inte riktigt, men Förutom vet du allt det där. förutom Förutom barnsagorna. Ja. Ja. Men kvinnor och män odlar skägg, så är ni med sig. Jag skulle faktiskt vilja veta att vad män anser om kvinnor med skägg. Mm. För jag har aldrig på riktigt sett en kvinna med skägg. Jaha. Jag såg faktiskt på jobbet. Jag var i en butik och Men är det här sån där helskägg eller Nej. är det där sån där vet du, gummor som det spretar några strån? ja, det här var en kvinna som alltså nu hackar jag inte ner på någon, alla är välsignade med det de har och alla är okej på alla sätt. Men det här var en kvinna på kanske 50 plus minus. Okej. Och hon hade skägg. Skägg? Ja, alltså det var inte Skägg det var som inte det var inte du som jag eller som du. Men det är bra att du säger liksom sådär som jag. Vi fungerar här på ett audiovisuellt medium. Facebook Oskar Tapaninen, gå in och kolla så ser ni min profilbild hur jag ser ut. På Instagram. Du har bytt Instagram namn förresten, märkte jag. Ja, jag har bytt det. Så det har också med skägg att göra. Haha, Finnish bearded bastard. Ja. Men ja, hon hade, vet du, på haken så hade hon, och lite runt om också, vet du, sån här fjun. Och det var, vet du, och det var inte, vet du, så 1, 2, 3, utan det var så, vet du, det var som en tonårig pojke som just har kommit in i målbrottet, som har just fått, vet du, sina första små skäggfjun. Okej. Och jag var så att det där är nice. Okej. För det påminner mig det där faktiskt om för några år sedan så såg jag en kvinna som hade helskägg någonstans i Mellanöstern, och hon hade bestämt sig för att hon ska embracea det liksom. Du tänker inte nu på den här Eurovisionsvinnaren, den här. Det var en man. Ja, jag vet. Okej, nej, ursäkta, det var inte en man, det var en någonting i en klänning. Det var ett oidentifierat flygande objekt. Nej, jag tänker på henne. Okay. Hon har helskägg. Okej. Och det här är alltså legit. Det här är alltså inte en transvestit. Nej. Utan det här är en kvinna som bara har fucked up ämnesomsättning. Det heter ämnesomsättning. Fucked up hormoner så att hon får helskägg. Och det värsta här är att hennes skägg är bättre än mitt. Ja. Ja. Så att sånt är det sen. Sånt är det. Ja. Harnam Kaur kan ni gå och söka på om ni vill se hennes massiva skäggiga ansikte. Vad skulle du säga? Brudar du har dejtat eller henne? Jag skulle nog ta om jag har dejtat. Okej, så den här forskningen funkar inte. Nej, det funkar inte åt andra håll. Hur är det liksom andra ställen där det finns hår? Jo, nej, kanske. Ja, varför inte? Inte vet jag. Väldigt vagt nu det här. Alltså, om vi nu riktigt ska, vet du, gå in på personliga... Är du rädd för att mamma lyssnar? Ja. Hej mamma, jag vet att du lyssnar på det här, för du är typ den enda som alltid lyssnar på det. Japp. Det är din mamma och sen Linus. Och din pappa. Nej, han lyssnar inte mer. Nej, satan. Nej, men alltså det vet du inte... Varför inte? Jag har förstått det där med slätrakat. Det blir som en sån där
bowlingklot. För att jag vet varför man ska röra där heller, men att lite hård, det är trevligt att föra fingrarna. Skägg. Videospel. Det har ju orsakat mycket nöje för många och karriärer för andra. Ja, men sen har det orsakat mycket huvudbry också. Vet du, folk som spelar spel som vet du, GTA och sånt där, så vet du, det är dåligt för folk, vet du, börjar skjuta människor. Ja, men de där människorna har inte så jättestor skillnad nu för tiden mera. Jag menar, man lyssnar på Hillary Clinton och Al Gores Hall, vad hon nu heter, då när videospel var ett nytt fenomen, men nu för tiden så inte lyssnar människor mera på dem. Nu har det igen kommit fram lite att folk tar på näsan för videospel. Vet du en sån spelserie som Wolfenstein? Har hört om den, är inte att man skjuter nazizombien? Ja, det också. Det har ju kommit, det här spelet eller spelserien började 92. Okej. Då när vi föddes. Yes. Och det är liksom det vet du att jag kommer inte ihåg, eller jag vet inte för jag har inte spelat de där helt första spelarna, men i alla fall de här senare spelarna så handlar det om att det är en alternativ realitet med det att nazierna vann andra världskriget. Och sen vet du och sen vet du hur framtiden eller hur nutiden hur nutiden och nära framtiden kommer att se ut. Och det är helt intressant. För allt leds ju, vet du, världen är en nazistisk värld. Vad var det där? Det var Wolfenstein soundtrack. Själva. Väldigt vackert. Men jo, alltså det handlar om det, vet du, att du är, i alla fall i de här nyare spelarna, så du är en amerikansk soldat som heter jag kommer ihåg att han Luke. J.D. Blazkowicz, tror jag att han heter. Väldigt amerikanskt namn. Som dödar nazi. Jävla ljud. som dödar nazi. Och så har det varit ganska långt ända sedan 92. Vet du, det är amerikaner som dödar nazi. Det här är precis vilket jävla andra världskrigsspel som helst. Japp. Och nu har folk tagit på näsan. Aha. Och gissa vem? Ja. Det är amerikaner som dödar nazin. Så vem kan ta på näsan? Amerikaner. Nej. Tyskar. Nazin. Nazi. Nu nazisterna har nu... Okej, alltså liksom all luft från den här står liksom bajser. Nu nazisterna har nu öppnat sig för att de tycker att det här har gått för långt. Nu tycker de att det här har hållit på för länge. Och de har till och med sagt så mycket att det här spelet är rasistiskt mot de vita. Fast det är vita människor som dödar vita. Exakt, men det är bigotry och inte rasism. Men det är nu nazister. Ja, exakt, så det har ingen skillnad. Alltså jag lovar att de liksom sitter ändå hemma hos varandra i typ deras morsas källare och så spelar de GTA. Ja. Och så skjuter de svarta människor och så skriker de sådana okultiverade underliga ord. Ja. Och hurrar. Ja, rasistiskt mot de vita och kommunistisk. Det här är det som de har sagt att det är. Lite avbryta dig där. Japp. Det har nu brutit ut en sån här ny grej om att hurri skulle vara rasistiskt mot finlandssvenskar. Vad tycker du? Nej. Inte jag heller. Vet du... Move on. Igen, man kan inte vara rasistisk mot sin egen ras. Jag kallar mig själv rantahurri. Det vet du, det där... Du beskrev just liksom det som alla vita människor har sagt att varför får inte jag säga neger? Ja. Vet du? Ja. För alla har ju hela tiden bara sagt att de kollar varandra, därför skulle inte jag få göra det. Så är det okej att bara för att vi kallar varandra det, vi finlandssvenskar kallar varandra hurri? Men sen om någon finne kommer och kallar mig rantahurri så säger fan. Nej, exakt. Gives a fuck. Nej, exakt. Om en människa vill kalla mig hurri så vet du, kalla mig hurri. Tack. Jag är inte en... Okej, jag
jag tycker om att vara finlandssvensk. Det är helt yes. Men jag är inte, vet du, sådär... Exakt, vi har råd att dricka champagne på en torsdag kväll. Ja! Så om någon vill kalla mig hurri så vet du, go for it. Exakt, man kan torka sig med sedelbuntarna sen. Man kan torka tårarna med 500 euroslappar. No. Men... Tillbaka till Wolfenstein. Det var nu inte så mycket som det var mera värt att säga om det här utan för att nynazisterna är bara pellen. Och jag förstår inte deras, vet du... Jag förstår inte deras resonemang egentligen med det här, vet du... Alltså jag vet exakt vad som har hänt. För jag skrattade ganska hårt då faktiskt när jag läste det här att det är rasistiskt mot de vita. För det var så vet att... Men alltså jag vet exakt vad som har hänt här. Nynazisterna har nu inte fått uppmärksamhet på jävligt länge därför för att Soldiers of Odin har patrullerat runt. Och alla Soldiers of Odin kapitel i hela världen förutom Finland säger att de inte är rasister och nynazister. Finland är de enda som är liksom öppna med att jo vi är rasister. Resten försöker liksom komma bort från det här. Och nu känner nynazisterna sig utanför. Så därför så vill de slå upp en liten mediestorm. Och det har de lyckats med för att alla medier nämner dem och det gör vi också. Ja, vi får vänta bara för det här är nu alltså bara en sån här all-right-rörelse som finns på nätet. Så de har, vet du, det här är såna här internetpojkar som vet du, tycker om att kommentera på YouTube-videon. Vet du någonting. Sparkling Wiggles. Ja. Så när ska det komma på gatorna sen, vet du, att nu nazisterna kräver att det, vet du, att det ska komma spel där nazierna skjuter alla och nazierna, vet du, är hejsan hoppsan. Men jag menar, varför ska man ändra på historien? Det var ju det som hände liksom. Hitler misslyckades. Punkt slut. Därför får han skriva historien. Men på tal om det så att jag tycker att de borde vara... Alltid när jag hör om sådana här alt-right-rörelser just som rör sig bara på internet och som skriver YouTube-kommentarer så jag tänker alltid på det här klippet. Okay, say it now. We don't hate fucking niggles. Say there's too many sparkling wiggles at the party. It's so many fucking niggles at the party. Say, no sparkling wiggles here. No fucking niggles here. Say, get a job, sparkling wiggle. Here's our fucking niggles. Nej! De försöker alltså få sin lilla dotter som är kanske 2 att säga sparkling wiggle men hon klarar inte av att göra det. Nej, sen blir det något annat. Och jag älskar det här faktumet för att liksom farsa det där såhär no sparkling wiggles at the party vet du har jätteroligt så kommer morsan bara och säger get a job fucking niggers. Varför blev det här så rasistiskt? Ja, vi talar om nazi. Men alltså jag menar, liksom alltid när jag hör om alt-right-rörelser så tänker jag på det där. Att det där är liksom det som händer. De har hört någonting någonstans och upprepar de det. Men sen liksom... Och sen blir det bara fel. Någonstans blir det liksom sådär lite fel. Och de vet inte riktigt egentligen vad de talar om. Och de är inte liksom medvetna om världspolitik på ett likadant sätt så att det skulle vara relevant att vara nazist. Ja, men det är nu bara, vet du. Jag tycker att de borde vara bara nöjda med det att det har äntligen, eller det har funnits sedan 92. Det är inte något nytt att vet du, en spelserie där det finns en alternativ realitet där nazierna har klarat av något. Ja, så där kan det stanna. Jag tycker nu att vi borde alla spela mera Wolfenstein och alla borde köpa Wolfenstein. Och promota det jättehårt. Så att vet du, alla spelar det i hela världen. Till och med vet du, här 60-åriga gamla gummor som aldrig har sett en PlayStation spelar Wolfenstein. Det är så här vi bekämpar de här. sen kanske Suomi ensin kommer att hej, det här kanske är helt jäs. Kanske. Ja. Jag skulle så vilja vara på torgen när polisen släpper iväg dem. Aj. Goda tider. Om vi går över till något lite roligare som man alltid kan skratta åt. Kan du gissa vad det är? Nej. Dumma amerikaner. Ja, det är vårt favoritämne. Jepp. Det har nu visat sig i en undersökning att dryga 7% av USAs befolkning fortfarande också tror att... Världen är platt. Nej. Det är typ 26%. Ja, för det har vi gått igenom tror jag. Ja. Men att så kallad chocolate milk eller kakao kommer från bruna kor. Ja. Yes. Yes. Ja. Är det här också sån här, vet du, att de trodde att typ Skittles kommer från någon, vet du, unicorns eller vet du,
rainbow-färgade kossor. Jag skulle inte vet du. Du drog ju bara till Skittles därför för att vi hade ju en grej om att några bönder matar Skittles åt sina kor. Ja. Jepp. Om du nu vill jag sprida det här budskapet som Innovation Center for US Dairy har. Deras topplistade frequently asked question är: kommer kakao från bruna kor? De svarar på den här frågan helt liksom allvarligt. Faktiskt, kakao eller så kallad chocolate milk eller vilken som helst mjölk med tillsatt smak kommer från vilken ko som helst. Alla kor producerar mer eller mindre den samma mjölk och människor märker ingen skillnad. Vet du vad 7% betyder? 16,4 miljoner människor. Det är 3 gånger så mycket människor som bor i Finland. Det är roligt. Men det är roligt, alltså jag tycker det för den där procenten är okej, 7%. Yep. 7%, okej, det låter inte mycket, men sen nu när man tänker sådär, vet du, det är 16 miljoner människor. Så sen börjar det bli ganska mycket folk. Och jag tycker det är roligt 16 miljoner för mycket. Och jag tycker att det är ganska roligt just att en förening eller vad det var nu, dairy shit hit och dit, vet du, sådär allvarligt, vet du, ett sådär allvarligt svar. Vet du, att, nu ska låt mig förklara. Ja. Så här är det. Kakao, nej. För vi tänker, vi har ju en annan uppfattning om kakao i Finland och inte i Norden egentligen, i Sverige har de pucko. Men vi har ju på det sättet att vi blandar vår kakao själv. Ja. USA så är det ju så att du köper, vet du, så här mjölkkartong. Det är sån där Value Play. Ja, grej. till exempel. Ja. Ungefär. Så det är sån där färdig. En mjölkkartong med kakao i sig, jag tänker. Ja. Men då är det okej, jag kan förstå att det kan gå fel. Nej, jag kan inte så här fel, alltså herregud. De har ju också skoltvång där. Men 48% av människor som också svarar på frågan varifrån kommer kakao var inte helt säkra. Nej. Vi lever i en intressant värld. Nu vill jag mena här att ingen av de här 48% som svarar på den här sa från kor. Nej. Det är det som är problemet här. Okej. Inte att de inte visste, vet du, exakt hur man gör Ja. kakao, utan de visste inte att det kom från kor. Okej. Och det är 154 miljoner människor. Ja. Ja, och om vi går tillbaka till 90-talet så finns det en undersökning som visar att ungefär 20% av USAs befolkning visste inte att hamburgarköttet gjordes på kor. Dessutom så det som jag tycker mest om med den här artikeln och den här undersökningen visar att ungefär 95% av USAs befolkning har någon form av ost i sitt kylskåp. Hur mycket sa du? 95%. Okej. Vi har inte ost i vårt jävla kylskåp. Nej. Har du ost? Jag har nog någon sorts ost. Okej. Tror jag. Vi har inte någon Och jag ost. kommer inte ihåg vad jag hade. Vi hade ost i någon sked. Okej. Men ja. Ja, jag vet inte vad man ska säga tillägga till det där. Ja, Behöver man behöver ens lägga tillägga till någonting? för att amerikaner... Oj. Snälla, sluta aldrig vara korkade för det är så roligt att skratta åt er. Ni får liksom dessutom 10 minuter av den här podcasten att bara sådär... vi behöver inte fundera desto mer. Satan, vad ska vi tala om? Nej, amerikaner, ja. Ja, exakt. Jag ska ha topp 1000-lista. Stupid things Americans believe ska jag nu ha liksom börjat här som serie. Ja. Vad tog det mig? Typ 10 avsnitt att komma igenom en topp 100-lista. Så. 100 avsnitt! Och det har vi sedan 2 år. Jubileumsnyheter. Tony, vad är hittills det här årets största hitpryl? Jag är lite arg om du inte vet. En fidget spinner. Yes! Jag vill ha en. Yes, varför det? Varför inte? Nåja, okej. Det är ju alltså fidget spinner. Det är en sån där pryl som du vet du snurrar i handen. Så är det så jättecoolt. Alltså det har på riktigt en
Det har på riktigt en mening. Det är gjort för unga. För du håller nu också på fidgetta där med en sån där grej. Och det, ja, jag märkte inte själv. Men alltså det har en grej för sådana som har koncentrationssvårigheter och vet du lite hela tiden måste, som jag tydligen, hela tiden vet du, fibbla på något. Ja, måste sitta och röra någonting. Jag är likadan alltid. Men jag hittade en intressant artikel. Jaha. Låter så här. Populära leksaken exploderade i Alexanders hand. För det första, hur kan en pryl som inte har vet du, något mekaniskt, vet du, något el eller bensin eller någonting, vet du, explodera? Den har inte exploderat, de använder det uttrycket fel. Ja. Alexander Dögel, så han vill nu varna. Han är 25 år. Du kunna dö. Så han vill nu varna andra för att han hade snurrat den i handen och sen hade han märkt att hej, det här snurrar lite för sakta. Och sen hade han tillsammans med några av sina kollegor börjat snurra den ännu hårdare tills den får sönder. Och sen började det blöda. Här finns en bild på hur hans tumme ser ut. Ja. Det Men var inte med tryckluft han hade snurrat? Jag tror det. Ja. Så, Oj. 6 dygn fick han. Oj. Så var försiktiga. Oj. En explosion är en snabb process som frigör energi och ger upphov till en tryckvåg. Explosioner kan vållas av exoterma kemiska processer, kärnreaktioner eller mekaniska brott som när en ballong sprängs. Så nej, det är alltså inte en explosion det handlar om. Det är helt enkelt en fidget spinner som har fått en spricka och så hade flugit en bit in i hans hand. Ja. Och nej, jag tycker synd om honom. Men alltså det är väldigt simpelt hur liksom varför det där hände. Ja, det får för snabbt. Har du hört om en cocktail som serveras i Dawson City? Nej. Knappast har du hört. Nej, jag har nog faktiskt inte, nej, tyvärr. Den heter Sourdough Cocktail. Sourdough Cocktail. Som i tå. Ja. I Kanada, Dawson City, så finns det en lokalbar som har en speciell drink. Okej. Och det här namnet på den drinken, Sourdough Cocktail, så berättar ganska mycket. Det är ett glas med whisky som har en amputerad tå i sig. Idén med den här drinken är det att man ska dricka den här whiskyn och den här tån som då är där i den här whiskyn ska hela tiden röra i läppen. Ja, det är alltså, den här tån har kommit från något år, jag vet inte vad året var, före 1973, för den här drinken har varit på barens lista sedan 1973, och det är någon har donerat. Det är samma tå. Ja. Någon har donerat den här tån till ägaren av den här baren, och den här ägaren av den här baren tyckte att hej, det här är en cool idé. Men nu katastrof. En man åt upp den. Nej, han stal den. Han får till Dawson City till den här baren och ville testa på en sourdough cocktail, och sen när han drack den och sen när bartendern skulle ta glaset av honom så märkte han att hej, tån är borta och mannen försvunnen. Bara gömde han tån upp i rumpan. Jag vet. Ja. Så den finns nu. Alltså. Tån finns nu inte mera. Och den här tån har funnits sedan 1973. Så tänk på det, nu är det ganska. Jag lovar att bartendern liksom där genast bara sådär att jag visste att det där dagen på kommande, så drog han bara fram en tång och tog av sig strumpan och bara... Tänk på att över 70 000 människor har druckit den här drinken. Tänk på att över 70 000 människor har hånglat med en död mans tå. Ja. Nam. Det där kan inte vara lagligt. Ja. Så länge det är donerat så är allt okej. Nej, men fortfarande, för att jag menar varje gång som man sätter någonting i någonting så då kommer det ju partiklar, så tekniskt sett så är det ju kannibalism oavsett. Ja, nu är det lagligt. Du ska inte tänka så djupt. Jag vill aldrig någonsin ha en sån där. Allt är okej. Alkohollagen, som har varit mycket omdiskuterad, kommer att träda i kraft.
Ja. Så stark öl och så kallad limosprit, alltså limonadsprit, det vill säga, vet du, vad ska man säga, stark cider och stark sån här lonkero och sånt, så kommer till mat. Ja, alltså allting som är över är det 4,7%. Alltså, ja, och högst 5,5 eller något ditåt. 5,5? Och inte kommer jag ihåg. Så man får inte ens dubbelbock. Nej, jag är inte säker hur det Men jo, det kommer att komma i kraft. Och allt är tack vare den här nya rörelsen som vi har liksom nu redan glömt bort. Det är bara massa sannfinländare som fortfarande också är bara massa rasister och invandrarfientliga kristna jävla idioter. Preliminärt så kommer den att träda i kraft i början av nästa år. Så vi hamnar lite vänta ännu. Okej. Skulle de borde kanske göra någonting åt det här med att man inte får satan gå liksom 2 meter över en jävla promenadväg för att satan perkele det kan hända att en cyklist cyklar förbi och så att oh my god! Han har den! Men det kan hända att det kommer en i det också. Det var mycket. Det var allt som allt typ 35 saker som kommer att hända, så jag tänker inte gå igenom dem alla här. Ni får själv googla. Få in på något internets fina sidor och kolla själv. Alltså det här, jag måste nu bara... Ursäkta att jag blir den här tråkiga politikgubben nu igen, men jag måste bara liksom säga här att det här var andra gången som Sipiläs regering höll på att falla inom 1 år. Senast liksom det hände var 1973. Senast det var nära ens att hända var någon gång på 80 eller 90-talet. Början av 90-talet tror jag det var. När det hände 2 gånger på 1 år med Juha Sipilä. Så något är fel. Ganska mycket är fel. Och det som jag älskar är att presidenten liksom lite sådär skällde ut honom åt medierna och sa att han borde kanske ha upplöst regeringen. Det var president Sauli Niinistös professionella åsikt, och skål på Niinistö. Skål på Niinistö. En vis man. Ja, jag tycker faktiskt att det är skit i vad han tycker med. Han är bra. Han är en man som Finland behöver. Inte för att gå in på det desto mer, men skäll ut mig bara. Vill du liksom bli inbjuden till slottet här och vad fan är det här nu då plötsligt? No, det skulle vara helt kiva. Jag har varit i Riddarhusen och nu skulle vi slottet vara nästa. Ja, okej. Ja, så kör vi veckans filmtips. Och den här veckan ska jag tala om en film som vi faktiskt såg tillsammans här nyligen. Det är med Disneys nya hit Moana. Som inte heter som heter Moana. Vaiana nu för tiden. Alla har helt garanterat sett den här filmen, men jag måste liksom bara tala om den här filmen helt enkelt för den orsaken att det här är en av Disneys bättre filmer på länge. Ja, den var faktiskt den var bra. Alltså jag var chockerad över hur bra den här filmen var. Och du hade inte sett den före lördag? Nej, det var när vi firade midsommar i Sibbo, lite baksmälla och pizza. Så tänkte vi länge att vi skulle se på rock'n'rolla, men så valde vi istället att hej, vi tittar på Disney. För att Disney kan man alltid se. Och sen valde vi Vaiana. Japp, och så mycket kan jag säga att genast när jag kom hem så såg jag den på nytt. Alltså den här Disneys förra film Frozen, så den var också faktiskt jättebra. Men därför så hade det varit lite sådär torrt. Jag var inte så jätteövertygad av Tangled. Inte. Jag tyckte att den var helt okej. Den var helt okej, ja, men jag menar jämförde med Toy Story eller Frozen eller Vaiana, jag menar den var så utfyllnad. Det vet du sådär, det är som när du tittar på porr. Ja, go. Och du ser den där jätkan eller den där mannen. Och så måste att man vill inte se det. Nej, man vill inte se hans ansikte. Ja, det är liksom det måste finnas där, men det är bara egentligen i vägen. Och ingen vet varför man filmar den där. Jesus Christ som metafor. Det där var så jävla långsökt att... Men hej, det funkar sist och slut. Jag hade ingen aning om vart jag var på väg, men det funkar. Ja, okej. Ja, men Vaiana finns att hyra på Viaplay. Faktiskt en av Disneys bästa filmer, skulle jag säga. Den var bra. Alltså bästa av de här animerade filmerna, för att man kan inte jämföra de där ritade och animerade på samma sätt som man kan jämföra dem bland varandra. Men Vaiana är Disneys bästa animerade film. Nästan. Jag skulle säga att Tarzan går för det. Men det är bara jag. Jag talar just om det här. Animerad och ritad. Tarzan,
Jo, Man kan inte jämföra dem på samma sätt. Jo, okej. Tarzan är definitivt den bästa. Och Lejonkungen är de bästa ritade Disney-filmerna, bästa animerade Disney-filmerna. Mm. Som det typ finns 3 av. Vajarna. Okej. Ja. 9 av 10. 10 av 10. Oho. Ja. Strångt. Alltså jag vill säga den på nytt. Jag har gått och sjungit och lyssnat på den här låten ända sedan jag såg den. Och det var också faktiskt en bra, alltså den där så kallade huvudsången, eller den där vet du, som alltid, det är vet du en sång och sen är det den sången som vet du egentligen och alla andra sånger lite så där baserar sig på. Ja. Så den var prima, prima. Ja, vad säger du? Ja. Och så går vi över till veckans lista. Och den här veckan har jag hittat en lista på 10 väldigt underliga saker du kan köpa online. På plats nummer 10 så kan du hyra en man som torkar dina tårar. Men det är inte att köpa, Tony. Sak samma. 10 underliga saker du kan betala för Okej. online. En man som torkar En dina man som tårar. torkar dina tårar på jobbet. Aha. Okej. Låt mig gissa att det här är i Kina eller Japan. Det är Japan. Nåja. Jag tänkte redan att det låter så skumt och så konstigt att det är. Och utöver det här så att om du har svårt för att gråta så... Men de kommer han att spraya vatten. Nej, den här tjänsten erbjuder videosnuttar som du kan titta på för att locka fram tårarna. Står det pris vad det här kostar? Nej. Okej, synd. Det Det skulle vara intressant att veta. Måste du fråga priset har du inte råd. Aha. Tyvärr. På plats nummer 9 har vi väldigt attraktiva modeller som lär dig tala mandarin. Alltså kinesiska. De här kvinnorna är fullt påklädda och efter ungefär alltid nu och då när du har lärt dig lite mer kinesiska så tar de av sig lite kläder till slut så är de helt nakna. Och det här kostar jättemycket pengar. Och sen ska man lära sig något. Jepp. På plats nummer 8 har vi det så kallade breakup shop. Det vill säga det här är en tjänst som gör slut med din partner åt dig. Fitt. Ett textmeddelande kostar $10, ett brev kostar $20 och telefonsamtal kostar $30. Vart? Så jag blir arg när jag hör sånt här. Jag blir, det är inte trevligt att höra sånt här. Nej. No. Ja. På plats nummer 7 så kan du hyra en mamma. Ifall att du behöver en mamma så... Som alla behöver. Jepp. Så kan du helt enkelt bara hyra någon annans mamma. Och det kostar då mellan $30 och $40 per timme. Eller så kan du välja att brevväxla med någon form av sån här brevväxling. Så något x antal brev så kostar $20 någonting. Hon är villig att göra alla de här normala sakerna som man förväntar sig av en mamma. Hon bakar åt dig, hon tvättar dina kläder och så här. Vet du, bäddar ner dig i sängen på kvällen. Jepp. På plats nummer 6 så kan du hyra en dvärg. Ja. Vad ska han eller hon göra? Ja, hör du. Eller är det bara allmänt? Alltså, den här firman vill fokusera på bachelor parties. Jaha. Och det handlar inte om strippare, utan till exempel så kan du hyra en som bartender eller som eskort som tar dig runt stan. Okej. Så får du gå hand i hand. No. Och det kostar $500 per varannan timme. No. Vill du ha ägg varje dag kan du göra på plats nummer 5 hyra en höna. Det vill säga det kommer en låda med mellan 1 och 3 stycken hönor hem till dig för $100 per månad per höna. Så får du fräscha ägg varje morgon. Vill du ha en osynlig pojkvän eller en flickvän så på plats nummer 4 så kan du hitta människor
online. Det är inte egentligen riktiga människor det handlar om, utan det är en tjänst som skapar en person åt dig. Så det är en som sån du här kan Siri. online-data. Det är en sån här Siri-person. Ja, ganska långt. Du får foton, du får meddelanden, du får uppdateringar på vad den här personen gör, den här personen interakterar med dig. Du kan skriva personliga meddelanden, de har en backstory och så här. Japp. Ja. Och plats nummer 3. Ifall att du just har blivit lämnad av The Breakup Service så kan du för lite pengar fara med på en cuddle party. Det här är helt enkelt bäst beskrivet på engelska: bunch of grown ass adults in a pile on the floor. Mm. Yes. Så en massa vuxna människor som ligger och kramas. Mm. Ja. Och nummer 2 så kan du få ett potatispaket. Ifall att du har glömt att köpa ett kort och du redan är på väg någonstans. Du har glömt en födelsedagspresent, ett bröllopsgåva. Kan du ta den här tjänsten som skriver vad som helst för meddelande på en potatis och skickar det till den adressen du vill. Mm. Nice. Jepp. De var med på Shark Tank. På riktigt? Jepp. Du kan till och med få ditt porträtt stämplat på potatisen. Mm. På plats nummer 1, och jag måste hålla med faktiskt, det är inte ofta som de här listorna som jag hittar som de har helt 100% rätt, men jag håller med om att det här är det löjligaste du kan köpa online. Det har blivit ganska populärt nu med sådana här lootboxes, loot crate heter det väl. Så där att varje månad så du får något sån här nördprylar på någon sån här film eller något spel eller någonting sån här som är på väg att komma ut. Det finns för metal, det finns för pop, det finns för ponnyn, det finns för satan allting. Men du kan också fara med i Dive Bar T-shirt Club. USA är fullt av barer som finns på så här mindre vägar som man kanske inte alltid far på. Och du har inte en chans att hinna till alla de här barerna, men du kan få en t-skjorta varje månad från de här barerna. De väljer ut t-skjorta varje månad och så skickar den hem åt dig och så kan du skryta om att du har varit på en bar som du aldrig har varit på. Ja, det här är samma som du skulle få att du får en Hard Rock Café-skjorta hem varje vecka. Ja, exakt. Alltså det är exakt samma sak. Ja. Faktiskt. Vittu så... Så där. Så där hör ni nu. Väldigt lite av det här var sånt som du kunde köpa sist och slutligen. Men Men hej. det är tjänster man kan... Man köper tjänster. Jag skulle just säga alltså, High five på det. Den var bra. den var fitt. Fast det var med min jag vänster ser hand. spiken här i programmet. Nice. Vi har haft världskrig. Vi har haft krig mot terror. Vi har haft kalla kriget. Vi har haft 90-talet som förstörde metallen. Nästan. Metallmusik. Högst 6 dagars krig. Men nu har vi också Corey Taylor och Chad Kroeger kriget. Alltså sångaren från Slipknot och sångaren från Nickelback. Okej. Det här är inte någon ny grej. De här två har varit på varandras halsar länge. För de tycker inte riktigt om varandra. Varför ska jag bry mig? Go. Ingen bryr sig. Okej. Men det är så roligt. Vet du, jag tycker om det här. Vet du, när två fullvuxna män ska, vet du, tjata på varandra som två 15-åriga flickor. Okej. Ja. För vet du, det här är just sån här, vet du, från intervju till intervju. Ja. Så är det bara så där, vet du, att vet du, någon intervjuar, vet du, Corey Taylor. Ja. Och han säger någonting att, vet du, den där satans fruktkakan kan få bädda ner sig i sina Hello Kitty-lakan och, vet du, hålla käften. I quote. Så har han sagt. Och sen, vet du, nästa intervju så, vet du, intervjuar man Chad Kroeger och sen är man så där, vet du, sen är han någonting så där att, vet du, att att vet Mobba in mina Hello Kitty-lakan. vet du, vad är det för band som är så där, vet du, som för att bli tuffa och kända måste de ha masker på. För det första, Slipknot, om vi nu lite är på Corey Taylors sida. Slipknot har Grammy Awards. Inte Nickelback det då. Nej. Nähä. De har inte åstadkommit någonting. Inte någonting. Och sen Chad Kroeger också attackerar
vad heter nu satan? Stone Sour Aha. heter Corey Taylors andra band. Där var Corey Taylor till och med ser ut som Ja, Chad så Kroeger. där behöver han inte en mask. Men han har också sagt att de har aldrig kommit ut med någonting som är, vet du, pop, eller så vet du, populärt. Inte vet du popmusik, utan vet du, populär. Stone Sour också vunnit Grammys. Det vet jag inte. Men de har varit på Billboard topplistan typ 5 gånger. Ja. Flera månader i sträck. Nickelback, not so much. Jag vet inte. Det kanske skiner fram nu från mig här att jag är kanske inte vet du en Nickelback-fan. Men det har inte något med saker att göra. Vet du vad om sånt här? Vet du, det här är sån här, vet du, eftermiddagsblask som man bara kan läsa och skratta åt. Ja. Ja, vet du. Och sen jag säger Chad Kroeger också att Stone Sour är ett band, vet du, de har blivit populära bara därför för att de försöker imitera Nickelback och vara likadana som Nickelback. Jag tycker att Chad Kroeger kan gå och göra som Corey Taylor säger, att fruktkaka, gå och bädda ner dig i dina Hello Kitty-lakan. Ja, faktiskt. Nu har du bakgrundsfakta som jag inte har. Ja, 3 stycken Grammys har de blivit nominerade för 2007, Slipknot. 2004, 2003. Nej, alltså Stone Sour. Okay. Och de har vunnit Metal Hammer Golden Gods Award och kategorin var Best International Band. Okej. Så ska vi se, vad har Nickelback vunnit? Inte något fan. Eller om de har vunnit något så har jag fel då. Alltså nu har de ju vunnit någonting. Men De har vunnit NMA Award for Worst Band. De har vunnit Juno Award for Worst Fruitcake. Album of the Year, men vad fan är... Vad är liksom NMA? What is that? Inte vet jag. Det är någonting. American Music Award, Billboard Music Award. Grammy faktiskt, de har blivit nominerade 6 gånger. De har aldrig vunnit. Så okej. Men de har aldrig vunnit någonting. Nej. Men Slipknot har vunnit, det vet jag. Ja, Vunnit i alla fall en. Juno Awards så har de vunnit liksom 12, men jag har ingen aning vad fan det är för någonting. Men ja, Men ja, alltså sådant här, jag vet inte. ska vi här sen liksom jämföra nu sen ännu dessutom att vad har Slipknot för awards? Då vi kan gå igenom det nu samtidigt. För att när du nu håller på. Nickelback hade totalt 27. Ja. Slipknot har 35. Nåja. Så De har bland annat vunnit de har vunnit en Grammy. De har vunnit massor med Kerrang. De har vunnit 4 stycken Metal Hammer Golden Gods. De har vunnit Revolver Golden Gods. De har vunnit Total Guitar Readers Awards. Och ja. Jag tycker det säger ganska mycket. Det gör så, och jag menar Slipknot, när man kastar sten på dem så kastar de sten tillbaka. Nickelback visar mitt finger och tackar för kvällen och sen flyger de bort från Portugal eller vart fan det nu var som de spelar. Ja, just det. Så. Jag menar Nickelback, det är en rolig meme. Det är det. Mm. Så säg er och håll käften. Japp. Och bädda ner er i era Hello Kitty-lakan. Ja. Look at this graph! Tack igen för att ni har lyssnat på Irrelevant Sortiments jubileumspodd. Ja, med mycket champagne. Avsnitt 52. Nästa vecka kommer det... Hela flaskan champagne gick åt. Ja. Nästa vecka kommer vi att återgå till skit. Ja, vanlig pilsner från närbutiken. Ja. Och ja, följ oss på Facebook, på Instagram, på Soundcloud, på YouTube. På YouTube i alla fall. På Kom YouTube. ihåg att lämna kommentarer, Ja. tryck på like, tryck på subscribe. Vi behöver liksom er. Vi behöver er. Vi älskar er. Jepp. Jag älskar dig, mamma.